vapenhandeln fortsätter att öka. Och Sverige har länge tillverkat och sålt vapen till länder i krig och konflikt. Stoppa vapenhandeln tillsammans med oss i jul. Ge bort en fredlig julklapp från Svenska Freds, så är du med och tar ställning för fred och mot vapenhandel. Köp din julklapp på svenskafreds.se. Tack!